läst på om dig och så, Dagny, så har jag blivit så otroligt fascinerad över din nyfikenhet. Ja, om man inte är nyfiken får man inte reda på ett förbaskat duk. Man ska inte vara så nyfiken som man snokar i folks angelägenheter, men man ska vara nyfiken på vad som händer både hemma och borta i den stora världen. Mm. Men vad tror du det kommer ifrån, din nyfikenhet? Ja, jag är nog född med den. Dina syskon är inte likadana? Nej, de har rätt så tama av sig. Och sen så är det mod, tycker jag också att jag ser. En nyfikenhet och mod. Var kommer modet ifrån? Ja, jag är en sån där idiot. Jag kastar ut mig i alla möjliga faror bara för att se hur det går. Ja. Och hur har det gått? Ja, det har gått bra, tycker jag. Ja. Ja. Du har varit med i Skavlan, Malou, Bingolotto, ja. Fråga doktorn, ja. Morgon-TV, Sommarvärd i P1, ja. Vintervärd i P1. Är livet annorlunda som kändis? Ja, jag har aldrig haft så. Livet börjar efter 100, så se till att det blir så gamla. Jag ska komma ihåg det. Ja. Ja. Men hur är det att vara med i en direktsänd TV? Ja, jag bryr mig inte. Det kan bara gå åt pipan och det tar aldrig ut oron i förskott. Nej. Det brukar ordna sig. Folk är snälla. De tänker hon begriper inte bättre än den här tanken. Men var du inte det minsta stressad eller orolig inför det första när du skulle åka till en studio och vara med? Nej, jag var bara nyfiken. Mm. Mm. Är det någon gång det har gått åt pipsvängen? Ja, det vill jag inte erkänna. Jag har inte sett någon gång i alla fall. Nej. Nej. Du kan lägga till skådespelare på din meritlista också. Du åkte till Åland. Ja. Och var med i en kortfilm. Ja, kära hjärtanus. Första filmen jag var med i var 100-åringen som klev ut och in i fönstren. Just det. Och där fick jag äran att vara tanten som fick ligga i en kökssoffa med klädd i nattfota och nattmössa. Men gubben kläppte ut in och gick bort till mig och frågade om jag var singles. Och då sa jag, ja, jag tror det. Ja, det är en bra replik. Och sen efter det så fick du ett erbjudande att vara huvudrollen i en kortfilm på Åland. Ja, ja, sen när jag hade varit i den där filmen så var jag lite kändis. Och när filmregissören Åsa Blank, hon är dokumentärfilmare, jättebra, skulle ha en i sin film, så frågade hon vårdguiden, där hade jag gästbloggat, och då sa de att du kan fråga Dagny. Och vi blev bundes med samma, vi har haft så trevligt ihop så. Mm. Det kan jag tänka mig. Men sen då så hörde ju en man som heter Finn av sig också. Som ja, du åkte till Åland. Ja. Och spela in han skulle spela in en film om ett möte på en landsväg, och då skulle han ha en gammal tant, och då den första han hade valt passade inte, alltså så fick han tipset om mig, så han kom över till Sverige och frågade mig om jag ville vara med i den där filmen, och det, jag hoppar på som sagt var det mesta, så där sa jag. Ja. Och där fick du
inte bara prata svenska? Nej, det skulle bedopas till kinesiska, så jag hade ju bara en replik, och den var den: jag tror att jag såg drottningen. Och det skulle jag säga på kinesiska. Men jag kan inte göra om det, för jag har glömt kinesiska. Jag fattar det. Det är helt okej. Okay. Ja. Ja. Har det blivit någon film av den? Ja, jag tror det. Ja. Mm. Men dina dokumentärer, de har spridit sig mycket i världen. Ja, jag vet. Det, på något vis har de äldre kommit i blickpunkten, och då är det väl därför. Du har ju sagt att jag struntar vad en gammal ska göra och inte göra. Jag gör det jag vill göra. Ja, varför ska inte gamla människor få ha roligt? Men är det så att det finns oskrivna lagar på vad en gammal får göra? Ja, då ska man vara så värdig så. Jag är inte duglärdig. Hur ska man vara då? Vad är det? Man ska vara sig själv och inte konstra till det. Mm. Du skriver i din blogg också att när man blir äldre så är risken stor att man blir väldigt ensam. Ja, det blir man. Och fast jag är ute på så mycket som ingen annan gammal får vara med på, så tycker jag känner mig väldigt ensam ibland. Man går i en lägenhet och inte har en människa att prata med. Mm. Och ändå så bloggar du varje dag. Ja. Ja. Ja, jag ibland vet jag inte vad jag ska skriva, men jag får göra som killen i den där filmen. Vad heter han? Han var så... Piggelin, den där Emil i Rönneberga. Ja, ja. Han sa man får hitta på. Du är ju en människa med massa talesätt, visa talesätt. Ja, jag hade en mormor som hade alla möjliga sorters talesätt, och jag var så imponerad av mormor och hennes snack. Så jag har lagt mig till med det också. Mm. Det tycker jag är bra. Om du skulle vilja lämna publiken med något av dina talesätt, vad skulle det vara då? Står det still? Ja, nej, det förstår jag. Den bara kom, den frågan ju. Men något tips i vardagen om man, när man blir gammal? Ja, man ska inte gamla till sig, utan man ska fortsätta att känna sig ung. Mm. Och det gamla till sig har jag lanserat alldeles själv. Ja. Ett väldigt härligt uttryck som jag kommer att använda sig. Ja, men jag. Stort tack, Dagny. Tack själv. Är det okej att ta en selfie? Ja.